Och Mora vinner 5-1 på hemmaplan efter att ha vänt underläge 0-1 till 5-1 i den sista perioden. Och Jonas Westerling, hur mycket betyder den här segern för er? Ja, otroligt mycket. Vi får tacka vår lyckliga stjärna att vi får ta 3 poäng idag, för vi gör ingen bra insats tycker jag, och får lite turliga mål där i sista perioden, så att vi kan vända på det, vilket är starkt såklart, men är jätteviktigt. Vad var det som inte riktigt fungerade i de 2 första perioderna? Alltså, jag vet, jag tyckte det kändes segt rakt igenom hela laget liksom. Det hände liksom ingenting. Man jobbar och sliter, men det känns som det hände ingenting. Det var som att jobba lite grann i motvind. Det var väl så ganska allmänt, Oskarshamn skapade inte heller speciellt mycket, så det kändes ganska händelsefattigt. Ja, så är det väl, men det var väl ingen särskilt bra match, men vi ligger under med 0-1 i sista och har ett bra snack i sista och kan vända. Men fast vi får lite turliga mål, så gör vi ändå in sista på med 5-0, vilket är tydligt på bra karaktär och starkt i den gruppen. Det får vi ta med oss. Det var du som startade vändningen med ditt kvitteringsmål till 1-1 efter dryga minuten. Vad säger du om målet? Ja, det var också riktigt jäkla flyt. Det var inget superskott direkt, men ja, det man sa, lägg puckar på mål så kanske det blir bra liksom, men ja, vad tur. Vad tänkte du då? Såg du någon lucka eller du bara la pucken på mål? Nej, men Jeremy och Per sa att vi skulle lägga in mer puckar på mål. Det var 14 skott på mål efter 2 perioder tror jag, och mer trafik, så jag gick in och försökte med det helt enkelt, och det lyckades den här gången. Men kände du att nu har vi kopplat greppet? Ja, när vi gjorde 3-1, det var ett jäkligt viktigt mål efter 4 minuter. Då kände jag att det är ändå tufft för dem att liksom släppa 3 mål på 4 minuter i sista borta. Man leder med 0-1, så det var tur. Stort grattis. Tack så mycket. Ja, William Petrus, stort grattis till segern. Tack så mycket. Hur skulle du vilja sammanfatta matchen? Den hade 2 ansikten skulle jag vilja säga. Ja, vi spelade riktigt, riktigt dåligt i de 2 första perioderna. Men sen, ja, vi slarvar mycket, vi får inte ut pucken, vi vinner inte linjerna. Men sen i 3:e perioden då kom vi upp lite, eller kom vi upp riktigt mycket. Vi fick lite liten utskällning mellan 2:e och 3:e, så det var bra, då vaknade vi lite. Så det var skönt. Vad sa de på något? Ja, men Per skällde väl lite på oss, men det var inga farliga saker. Han ville bara att du skulle komma upp lite, så det var bra. Och du har gjort ditt första mål i Hockeyallsvenskan. Ja, det var riktigt skönt. Jag har väntat på 20 matcher nu, så det var gött. Berätta om målet. Ja, vi spelar upp den till Stetsen där, så försöker bara följa med anfallet. Så får vi göra om ett lite dåligt byte, tror jag. Så får jag passen ut av honom, så kommer jag en mot en. Och försöker bara lägga ner den. Och då tror jag skjuter mellan benen på backen och sen går den in. Så det var skönt. Det var inte det hårdaste skottet i mitt liv, men det var gött. Viktigt mål. Ja, det var ju 2-1, så det var skönt att ta ledningen. När kände du att nu grejer vi det här? Det var väl, alltså när vi gjorde 1-1, då kände jag då var vi på väg upp, och sen får vi 2-1 där, och då sen bara det rulla på, så det i sista perioden var inga snack. Ska du fira segern och ditt första mål nu? Ja, det blir väl inget speciellt. Äta i restaurangen och hem. Kolla lite TV, sen bara gå och lägga sig, för skolan imorgon klockan 8 igen. Stort grattis. Tack så mycket.